Hur funktionerar moderna krig? Skapa oordning. Angriparen skapar oro i landet som han vill angripa. Han destabiliserar sitt målobjekt tills ett inbördeskrig bryter ut. Och hur gör han det? Han tar kontakt till alla missnöjda grupper i landet som han vill angripa. Till exempel rebeller eller andra som är beredda för våldshandlingar. Det spelar det honom ingen roll om dessa grupper som är beredda att ta till våld består av fotbollsfan, religiösa fanatiker, vänster, höger eller vad som helst extremister. Huvudsakligen de är beredda att ta till våld är kallblodiga och lojala. Angriparen lovar dessa grupper ett bättre framtid med medbestämmande rätt och flera andra fördelar. Så kämpar var och en motiverad för genomförandet av sitt eget individuella mål. Varje grupp som på detta sätt har bildats till en terroristisk enhet accepterar också tillfälligt olikartade grupperingar. Varje grupp ser först och främst bara fördelar med den gemensamma slagkraften. Mottot synergi är allt. Vi slåss gemensamt och marscherar enskilt. Angriparen skapar därmed genomblandade terrorgrupper. Vill den ena terrorgruppen inte blanda sig med de andra grupperna så spelar det inte en roll för angriparen. Han sätter in dem separata, särskilda mål som till exempel självmordsattentat och så vidare. Utrustning och finansiering. Genom legosoldater från sitt eget eller också från ett annat land utbildar han rebellgrupperna till terrortrupper. Detta gör han möjligast utanför sitt målobjekt. Han upprättar hemliga utbildningsläger, möjligt nära sitt målobjekt. Om det inte går, låter han hämta dem per flyg från överallt. Han levererar rebellerna vapen och tillräckligt med ammunition. Han ger dem lön för kampen. Attacken. Den utländska angriparen sätter praktiskt om sina strategier. Beroende på strategin attackerar han målmedvetet civila personer och inrättningar. Hans mål är att möjligen skapa en stor uppmärksamhet under nationerna och skriket efter hjälp utifrån. I medelpunkten av pressmeddelanden står naturligtvis inte angriparen som organiserar det hela utan antingen den dåliga regeringen av landet som ska störtas eller rebellerna, alltså de terroristiska enheterna. Den verkliga angriparens mål är alltid de samma. Att försvaga målobjektet inifrån och beskylla målobjektet som syndabock. Att skapa stor förvirring och maktlöshet under nationerna. Att få sympati för en militärsk hjälpinsats utifrån. Att störta och avskaffa regeringen och upprätta en ny regering från de välvilliga rebellernas kretsar. Tillbaka dra trupperna och överlåta landet för sig själv så att det störtar i det totala kaoset. Att återigen gripa radikalt in för att avlägsna de förut kallade hjältar för att nu kalla dem för terrorister. Att överta landet eller rättare sagt dess resurser. Att fordra krigsskadestånd så mycket man vill. Låta sig hylla som frälsaren. Samma övning i stor skala. Vad angripa med de blandade rebelltrupperna i enskilda länder gjorde gör han nu på ett omfattande sätt. Hela länder är nu hans utvalda rebelltrupper. Men dessa rebelltrupper omringar han sin största fiende som han ensam aldrig kunde besegra. I början skapar han provokationer och ger sin största rival skulden för det hela. Han uppmanar sina rebellländer att med egna vapen och arméer angripa sin största rival. Och först när alla länder har avlossat sitt sista skott, förlorat sina bästa män och är fullständigt ruinerade, angriper den egentliga människofiende, den sanne angriparen och krigsivraren för att besegra alla tillsammans. Vem är de stora förlorarna? Alla som lär sig förledas och anlitas av denna lömska angripare och krigsivrare.